Jag känner på Assas händer om one. Genera och välkomna. Ska just du där vara tillbaka till en helt ny video. Nej, här på min kanal ska jag säga. Och idag hörni så ska vi, jag och min vän Niklas, ni kan också följa på Instagram för att komma här, boom. Länken finns i beskrivningen, gå in och följa nu så man får 4 följare. Det är typ 8 följare kvar. Ja, 8 är det. Så gå in och följa nu, okej? Okay? Men i alla fall idag ska vi reagera på när Fortnite streamers blir arga. Det kommer bli fett kul. Nu kör vi. Så let's go. Kom igen. Let's go. Så dra inte en like på videon. Vill ni se mest av videos med Niklas eller träningsvideos, whatever, vlogs, då like, okej? Okay? Och kommentera också om ni vill ha med mer. Kör vi. Är du redo? Ska vi se när folk ragear. Det här är så jävla underbart. Fan, nu behöver vi inte ha en like och subscribe. Det finns redan. Ja. Men det här är så jävla kul. För att, alltså, folk, alltså, jag blir också så arg, men de här blir extremt arga. Det är helt sjukt. Se här liksom. Fan, man dampar sönder. Kolla. Alltså. Men tänk om jag skulle göra sådär. Ja. Vad är det du bara? Jag skulle fan gå hål i väggen här. Ja. Det är hans ansikte. Vi har högtalare på, om det blir dubbeljud så är det högtalare som låter. Men alltså ibland har man såhär mode där man blir aslack. Ja. Alltså ibland har man inte det, ibland har man det. Han vill inte visa det först. Ja, ripp den här skärmen. Ja, jag blir stor för han bara. Och sen var lackad totalt. Det är ju roligt. Ja, men cammen bara dum. Asså. Det är så jävla fult alltså. Den här snubben är liksom Mr. Han är såhär rage master. Han ragear hela tiden. Och han köper så att det är. Alltså det måste gått av. Alltså jag tror bara kameran var ner. Alltså han där, alltså han som vi kollade på nyss. Han köper så billiga tentbord. För att liksom göra sönder dem. Ja, han gör det. Han köper bilen till en för att bara göra sönder dem. Han är slått ju. Han tar honom på mitten. I'm stuck at a door! Du får den hela stor. Nej, han gör mats! Oh my god. Plebs, eller hur? Vilka plebs. Vad fan har de på? Jag kan hoppa fram lite mer. Ja, men kolla vad han gör. Han bara sett. Gå. Ja. Rip ears alltså. Ja. Rip ears. Någon som spelar med henne. I'm deleting. Han får slut på material. Han får slut på material. Nej, han kommer ge något då. Han igen. Ja, det är han. Han är så rage master. Ja. Han blev bannad på Twitch ju. För att han gjorde self-harming på sig själv. Han slog sig själv. Aha. Och då får han bannad för det. Vad gör han? Vad fan? Du måste kanske paja eller det här som fick på batteri kanske. Ja, det är därför man hade trolöst. Nej, därför man inte köra kontroll alls. Alltså, mitt rage är bra. Du har ju till och med du i den här rage. Men ja, du blir så jävla. Jag blir fan inte såhär, jag gör typ såhär. Inte såhär. Och boxar inte ner någonting. Åh jävla så hoppet! Jävla ninja. Ja. Fan, ni ska se bakom kameran vilka hål det finns efter sidekicken. Ja, ni ska bara se, det är en jävla massa hål. Ja, det. Han dog en trap! Ja. Han dog en trap! Oh my god, ja, skoja då. Fett arg. Ja, snygg dator. Hur är det som helst alltså? He's mad, bro. Gör han? Det är så tröjan. Jag har fan legit sen en datorn är svärd. Alltså jag också haft så. Jag också haft den saken. Jag är bara träning bara. Fick jag plansch. Ja, men sådär slår vi också. Folk VR, det betyder att man bara sprayar och springer. Ja. Där. Ja, skyll på det. Jag skulle folk slå saker, tycker jag. Ja, men... Och så får han väggen. Rip. Nej. Vad slog han på? Slog han på tvn eller skärmen? Skärmen. Han bara mörde bara ding! Det är han, ja, nu börjar han. Alltså.
Går han dit igen? Vad är det för något? Är det jävla mul eller så jävla, jävla stängsel för fan? Ja, man ska skaffa sånt. Det kanske var ett fönster en gång i tiden. Ja. Stängsel. Man vet aldrig. Oh my god, alltså. Det där är varför man köper. Det är smart att köpa billiga tangentbord. Mhm. One trappan! Åh. Oh. Alltså man vad hände? Va? Jaha, det var en bugg. Det är en bugg i Fortnite typ att man kan skjuta igenom så här buildings typ. Jag tror det är en bugg. Jag vet inte. Träningspass. Man står boxas. Ja, så står som Rocky Balboa för fan. Ja. Gick igen. Det är så underbart när folk blir sura. Jag tycker så jävla... Åh, han dog av stormen! Nej, jag får två! Jag missar skottet! Jag vet inte vad han säger. Han svär säkert jättemycket där. I don't know. I don't know, bro. Wow, en cosplay, kolla! Kom igen nu. Det är typ inte, det är typ inte sån rage, men jag har typ så här, riktigt rage. Jag borde ha sig själv. Nej. Jo! Vet du vad han gjorde? Han kastade en granat, sen sprängdes granaten, så gick trappan sönder, så hoppade ner och så dog han en annan. Nej, han blev totalt ägd. Jag går två! Man ska inte spela på PlayStation. Nej. Nu kommer alla konsol plebs proffs med det. Vi blir arga på oss. What? Sprängdes. Kolla jävla gamushan. Åh jävlar, vad sjukt. Fan, det är bättre än mitt skägg nästan. Nej, ingenting är bättre än mitt skägg. Nej, ja. Det är fake mush. Okej. Ber honom. Ett ord känner jag igen honom sa. Det är så här ord. Han var DJ. Ja, det är också det. Disc jockey. Ja, get! Lass oss diska då. Ja. Ich liebe dich. Nej! Han dog precis när du skjuter en kille. Och så dansa. Ja, så wow. Fan, en rip-off på Dominate. Ja, vad är det där liksom? Ja. Oh, nej. Vad är det sjukaste player som dör? Oh nej, alltså den låser väl oss uppe för du kunde doppa alla skott med den. Hur as uppe var den? Jävlar vad är det? Oh my god! My toe! Du vet när folk kör med ratt på spel. Ja. Gör de så här? Eller vad fan gör de? Ja, nej, med dosa så gör de så här. Ja. Bara, vad gör du typ? De har levt det. De är inne. Oh, en trap! Åh, oh, den har flädde. Han kommer dö. Ja, han kommer dö nu. Hejdå! Och tjena, obvious att han dör. Han bara lägger sig ner. I'm out. I'm done with this game. Bara lägger sig ner. Jag mask. Ja. Oj, det blir ju knappar. Han hade ju asgrej där. Nu är det riktigt. Missade han. Noob.
Ja. Hon rager ju inte. Kom igen. Jo, hon ber. Cam will be. Jag fattar inte vad han säger liksom. Nej, han skriker att sin kompis säkert igen. Ja, säkert. Nu dog jag. Jag vill gråta. Han gråter, arg gråter. Ja. Oh, en hitman. Han kommer dö dock. Så. Ej. Nej. Alltså, wow. Han är det sjukaste play som bara dör han. Fan, det ser ut som Karate Kid när han ska stå på en båt. Ja. Så du håller balansen. Backs off. Fan, till och med Jackie Chan skulle ju vara rädd för den där killen. Ja. Vi kan fixa en fight med någon av dem, tror jag. Ja, det måste vi göra. Bara bomb, liksom. Oj! Det är sådär jag gör, typ. Det är sådär. Så gör jag, typ. Vad gjorde han? Han spiller mjölken! All right! Där var videon slut. Nej. Där var videon slut, hörrni. Vad tyckte du om videon? Jag tyckte han var rolig. Det var roligt att han slog mot väggen. Det såg ut som att han slog sönder rutan. Ja, eller hur? Alltså, rutan måste ju ha pajat. Eller så har han ingen ruta som du sa. Han bytte ut rutan mot en jävla sån här stängsel typ. Men i alla fall, vill du med Niklas igen, dra en like och dra en kommentar om ni, vad ni liksom vill se med oss. Träning, vloggar. Träning kommer komma. Såna här saker. Ja, det beror på om de gillar. Alltså, de vill om de har det så kommer det liksom. Men hörni, glöm inte att vi kommer där. Glöm inte att vi kommer där. Och då prövar vi ut kommer här. Så hörs vi och ses vi i nästa video. Dra en like också. Hörs vi? Har du gjort nu? Vill jag så här. Dra fram. Ja.